Och när man suttit och hållit en liten flicka i handen som hade haft ett enda samlag i sitt liv och som nu satt och klämde min hand så jag hade ont efterpå och sa jag vill inte dö och jag kan inte dö och hjälp mig och ingen människa kunde hjälpa henne mer. Och förstår ni något av hur situationen var? Och hur mödrar dog ifrån sin stora barnaskara. Det var situationen i Sverige och därför blev det också en fråga, ska ni tro. Samvetsfråga för en att vara med och lösa. En sak har historien lärt oss. Utan förändring har vi ingenting. Det kommer alltid finnas de som strävar bakåt, som sätter käppar i hjulen, som vägrar se vad tiden bjuder. Men det finns också de som vågar allt. De som ser möjligheter och har mod att möta fördomar med fakta, motstånd med handling. De som verkar där det behövs allra mest. Som kan vara politiska och samtidigt personliga. Som känner ansvar och vet att förändring är en möjlighet, ett val, ett måste. De som aldrig backar, som alltid ser hopp där andra gett upp. Som står starka för rätten att vara, välja och njuta. RFSU.